Ja, hej. Jag heter Urpo Taskinen och jag ska komma och visa en film som heter Arktisk Vellonaut borta i Arjeplog på filmfestivalen Ljusglimt. Och jag tänkte att jag presenterar mig på det här viset så ser ni lite grann varifrån jag landar. Det här som ni ser, det är vårat hus. Och där bakom är det nästan en fullmåne. Det som syns där högst upp är Vittangis första solpaneler, som givetvis nu på vintern inte är speciellt givande, men som stor del utav året faktiskt ger förvånansvärt mycket så här långt ner i norr. Vi bor i Vittangi vid Torneälven, och Torneälven är det som är bakom här. Som ni ser här borta, det vita fältet där borta är Torneälven. Och vi är ju på det sättet en speciell familj, jag och min sambo och våra två hundar, att vi inte har någon bil. Jag har inte ägt en bil på 12 år. Och här har vi min sambos Vellomobil som vi använder. Och där inne i garaget så finns min Vellomobil. Det är en Quattro Vello som jag köpt 2016. Ja, jag kommer att berätta lite grann om hur det är att leva utan bil i diskussionen sen efteråt. Men ni kommer att få se filmen Arktisk Vellonaut. Och tänkte jag kan presentera en nära vän till mig här som finns här. Det här är våran lilla Tasso. Vad säger du, Tasso? Säg någonting åt dem här nu. Säg något trevligt. Säg hej. Kan du säga hej? Ja, just det, så ja. Så nu har ni fått ett hej från Tasso också. Och bra. Då syns vi på filmfestivalen. Just det, precis. Det är rätt.